Hej, underbara följare. Jag hoppas att ni har en härlig fredagkväll på något sätt. Jag är, om jag ska bra på saken, väldigt trött. Eftersom det var två dödsfall den här hösten på bara 3 veckor som handlar om min mormor och min morfars änka. Så det blev lite mycket, så jag är, om jag ska vara ärlig, helt slut. Men jag tänkte göra någonting intressant idag. Nu har jag värmt mjölk i mikron. I en Anton Berg chokladask så fanns det en med kaffesmak. En choklad. Och då blev jag såhär, men gud, nu måste jag göra en video om det. Så då tänkte jag provar att smälta den här, den varma mjölken. Jag ska bara ta en sked. Jag orkar inte värma på ugnen idag. Jag är lite trött för det. Men jag, här ligger den. Ser bra, den smälter. Men det var en med kaffesmak, så då tänkte jag verkligen, men gud, jag måste fan prova. Förlåt, man får inte svära på Instagram. Ska vi se hur det blir. Jag ska visa er också. Ja, jag säljer en hel del av min mormors gamla prylar på mitt andra konto, Antikbrickor, om ni vill titta. Jag säljer lite av varje. Sånt som jag inte väljer att behålla. Och liknande. Och nu ska jag visa er. Tycker den har smält ganska bra. Kaffe och choklad är faktiskt ganska gott. Det tycker man inte som barn, men när man är äldre då tycker man det. Om ni undrar hur gammal jag är, ja, det kan ni väl räkna ut eftersom jag heter Ge aldrig upp 94. Jag är född 94, så ni får väl räkna ut det. I juni 94. Så jag är äldre än vad jag ser ut. Nu ska vi se. Ska jag smaka? Se att jag inte bränner tungan om mig bara. Åh, men gud, det var ju asgott. Typiskt här, blandning av kaffe och choklad. Asgott. Och med det svaga just smält kaffe och choklad. Det här är ju sjukt gott. Alltså, det skulle man ju kunna ha typ i termosen om man ska åka skidor med. Om man ska åka skidor. Då är ju det genialt, så här, kaffe och choklad. Ja, men det rekommenderar jag. Ni måste prova det. Alltså, det är Anton Bergs chokladask. Den vit. Den chokladen som är både vit och brun. Så asgott alltså. Men hörni, jag hoppas att ni får en superbra fredagkväll. Vi hörs senare. Hej!